Laddade nu inför den här frågestunden. Jag heter Åsa Lindestam och jag är förste vice talman och jag ska leda den här frågestunden. Till årets ungdomsriksdag så har klasser från hela Sverige arbetat fram totalt 147 motioner. Och motionerna, speglar viktiga ämnen och visar en del av vad som bekymrar och vad som berör. Och det är ni gymnasieungdomar som har tagit det här temana om demokratins framtid. Och därför så har vi tagit hit demokratiminister Amanda Lind. Och hon är här för att ta emot de här samlade motionerna. Så välkommen fram. Och för att lämna över motionerna så vill jag presentera också Anna Helmius från gymnasieskolan Spyken. Välkommen! Varsågod. Tack så mycket. Jag vill framföra mitt varmaste tack som Sveriges kultur- och demokratiminister men också som företrädare för regeringen för det här. För det arbetet ni har lagt ner idag, för det engagemang ni har uppvisat under ungdomens riksdag 2020. Ni har alla hört och känner till att demokratin fyller 100 år nästa år. Vi har redan i år påbörjat det stora, kan man säga, firandet för att högtidlighålla det faktum att Sverige har haft allmän och lika rösträtt i snart 100 år. Och det är såklart fantastiskt. Det ska vi uppmärksamma. Men det viktigaste det är ju att inte det här stannar vid ett firande och en fest. Och att vi lutar oss tillbaka och tänker att nu är allting löst. Vi har vår demokrati. Vi kan slå oss till ro. Utan det här är ju 11:e gången som ungdomens riksdag arrangeras här i Sveriges riksdag. Och jag vill mena att det kanske är den viktigaste gången också. För att även om vi har en demokrati och mycket ser relativt bra ut för demokratins välmående i Sverige så ser vi flera stora utmaningar. Vi vet att det är allt fler i vårt land, både yngre och äldre, som inte känner att de har de redskapen som behövs för att kunna delta aktivt i vår demokrati. Vi vet också att hot, hat, trakasserier gör att allt fler känner att man kanske inte vågar göra sin röst hörd av rädsla för att bli utsatt. Och det här är väldigt farligt, för får vi en kultur av tystnad, att man skräms till tystnad, då tystnar också vår demokrati och det fria samtalet. För det tredje så ser vi också hur olika antidemokratiska aktörer tar mer plats i samhället. Och vi ska aldrig vara naiva inför det faktum att det finns krafter som faktiskt vill rasera den demokrati som vi idag kanske tar lite för given. Och därför är det ju så viktigt att ni finns här idag, att ni har jobbat, stött och blött olika förslag, brutit olika åsikter mot varandra, lärt er mer om demokratins redskap. Och jag hoppas att alla ni som har varit med här idag känner ett engagemang och ett sug efter att fortsätta ta plats i det demokratiska samtalet och i vår demokrati, även när ni lämnar den här salen lite senare i eftermiddag. För det är också viktigt att säga att även om ni är viktiga för vår demokrati för framtiden så är ni också viktiga för vår demokrati nu, i alla frågor. Alla de frågor som ni idag har debatterat, tagit fram förslag inom, är det ju viktigt att det finns perspektiv från er som är unga idag. Just nu håller jag på att ta fram en skrivelse för vår ungdomspolitik och i det så ingår det naturligt och självklart att prata om ungas inflytande idag. Och det gäller ju inte bara inom de områden jag är ansvariga för som demokratiminister utan alla områden som vi hanterar här i regeringen och här i riksdagen. Så mitt budskap till er är fortsätt göra er röst hörd, fortsätt att engagera er och fortsätt att bidra med era perspektiv. Ni är så betydelsefulla för vår demokrati, både nu idag och för framtiden. Tack! Tack så mycket. Och nu är det dags för frågestund i ungdomens riksdag. Och det går ju till så att ni ledamöter ställer frågor till de ministrar eller statsråd som är här idag.
Den vanliga riksdagen har ju också frågestunder som den här på torsdagarna klockan 14. Statsministern har en egen frågestund ungefär en gång i månaden. Och ledamöter kan fråga ministrarna om många olika saker. Men de måste förstås handla om ministerns ansvarsområde eller politiken. Och även om ni ställer frågor till en viss minister så kan någon annan svara. För det gör de själva upp. Ni ska veta att det inte alltid är så lätt att vara minister. För tänk er själva och behöva vara beredd att svara på alla frågor precis var som helst. Ledamöterna har rätt att ställa frågor till regeringen. Det är ju en del av regeringens kontrollmakt. Och det handlar om att riksdagen ska kunna granska vad regeringen gör. Och nu är det ni som ska granska regeringen. Under frågestunden så har ni som ledamöter en minut på er att ställa frågan. Och ni har också rätt till en halv minut replik. Men jag tänkte er att det vore bra om ni bara ställde en fråga på en minut. För då blir det fler som hinner ställa frågor. Men är det så att ni brinner för att ställa en replik också, så ge mig ett tecken så gör vi så. Men annars tror jag att ni ställer bara en fråga och får ett svar på en minut. Jag kommer att ropa upp namnen på den första talaren och jag kommer samtidigt att försöka komma ihåg och ropa upp namnen på nästa talare på listan. Och frågorna ställs här. Kommande talare kan sätta sig på stolen som ni har gjort hittills där borta. Och då vet vi att ni är beredd. Med detta så vill jag hälsa ministrarna som ska delta i dagens frågestund varmt välkommen till Ungdomens riksdag. Och frågorna besvaras av minister för högre utbildning och forskning, Matilda Ernkrans, socialdemokrat. EU-minister Hans Dahlgren, Socialdemokraterna. Inrikesminister Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Jämställdhetsminister Åsa Lindhagen, Miljöpartiet. Och slutligen demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet. Och då startar vi. Och första frågeställare är Emma Hammarstedt. Och nästa frågeställare som alltså sätter sig här borta är Kristoffer Eriksson Cetreus. Och då ger jag ordet till Emma. Finns hon här? Varsågod. Vilka tror ni kommer vara de största ekonomiska utmaningarna som regeringen kommer behöva hantera under de kommande åren? Och den frågan går till minister för högre utbildning och forskning, Matilda Ernkrans kanske. Matilda svarar på alla frågor för regeringen just nu, där vi inte har någon utpekad minister. Varsågod, Matilda. Fru talman, tack för frågan. För den här regeringen så är den allra viktigaste utmaningen det är att se till att sätta fler människor i arbete. Se till att människor får en utbildning, klarar sina studier, klarar skolan och sen kan få ett jobb att gå till. För det är så man bygger en god framtid omkring. Man kan känna sig trygg i sin vardag, att man kan försörja sig själv och sin familj. Så det är en av de viktigaste sakerna som den här regeringen tar sig an för framtiden. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Kristoffer Eriksson Cetreus och Jonathan Hauser gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, Europaminister, Ungdomsparlamentet och Sverige. 2003 hade vi en folkomröstning i Sverige. En omröstning angående att införa euron som valuta i vårt land. Men folket röstade mot förslaget. 42,02% röstade ja, medan 55,91% röstade nej. Många pekar på finanskrisen 2007-2008 för att visa att Sverige gjorde rätt beslut när folket röstade emot där. Sedan folkomröstningen så är undersökningar gjorda av SCB, Scope, SIFO, Demoskop och Novis Opinion visade att svenskarna överlag bibehållit sin åsikt. Dessa resultat är förbluffande då kronan sedan 2012 konstant försvagats mot euron och även andra valutor.
Detta resulterar i att resor och import blir dyrare, vilket gör det svårare och dyrare för invånare och mycket. Och många anser att fördelarna av en sänkt kronkurs för exportföretagen har spelat ut sin roll. Med denna bakgrund vill jag ställa frågan, varför byter inte Sverige till euro? Och vad är fördelarna med kronan som valuta? Tack. Tack så mycket. Och där såg ni att... Där såg ni att Europaminister Hans Dahlgren kände sig manad. Så varsågod, du får ordet. Tack fru talman och tack Kristoffer Eriksson för frågan. När Sverige bestämde sig för att inte gå över till att ha euron som valuta så var det som vi hörde efter en folkomröstning med en hygglig majoritet mot det här förslaget. Jag kan säga att de mätningar som har gjorts under senare tid visar på en mycket större majoritet mot att vi skulle ansluta oss till eurozonen just nu. Så det är inte aktuellt. Men när jag väl har sagt detta vill jag också understryka att det ligger i Sveriges intresse att vi har ett fungerande eurosamarbete. Att eurozonens länder arbetar ihop med varandra på ett sätt som utvecklar också deras ekonomier. För vi i Sverige, vi är starkt beroende av handel med och ekonomiskt utbyte överhuvudtaget med euroländerna. Så vi ska fortsätta med det. Sen får vi se vad framtiden utvisar. Vi har ett intressant europrojekt som heter Bankunionen. Och det håller vi just nu på att titta på om möjligen Sverige skulle delta i. Tack fru talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Jonathan Hauser och Gustav Strömberg gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, i Sverige har rapporter om gängkriminalitet och våldsbrott blivit allt mer frekventa på sistone. Detta kräver bestyrkande säkerhetsåtgärder, antingen i form av ökad polisiär närvaro eller, som nyligen föreslagits av rikspolischef Anders Thornberg, möjlighet att kalla in militär assistans när polisen så anser nödvändigt. I dagsläget får militären ej lägga sig med undantag för terrorbrott. Men i och med nuvarande gråzonsproblematiken och i en tid som ligger i gränslandet mellan krig och fred räcker polisens insatser inte alltid till. Liksom rikspolischefen uttalat skulle militär assistans vara en lösning för att stärka säkerheten. Ser Mikael Damberg några risker med att tillåta militären att assistera polisen vid sådana gråzonssituationer? Tack så mycket. Inrikesminister Mikael Damberg, varsågod. Tack fru talman. Tack också för frågan. Det absolut viktigaste är att trycka tillbaka den här gängvåldet i Sverige just nu. Och därför gör vi stora satsningar på polisen som du vet. Vi ska ha 10 000 fler anställda fram till 2024. Det är en enorm utbyggnad av polisen i hela Sverige. Vi ger polisen nya verktyg, till exempel kameraövervakning som gör att polisen själv får bestämma var och när man vill sätta upp kameror. Vi ger dem nya lagstiftningar som gör att de kan bryta sig in i mobiltelefoner till exempel och läsa krypterad kommunikation mellan gängen för att de ska kunna fällas och sitta i fängelse. Sen har rikspolischefen föreslagit att inför det kommande försvarsbeslutet också diskutera den här gråzonsproblematiken. Rikspolischefen har inte sagt att han vill hjälpa militären idag. Han sköter sina arbetsuppgifter nu och i en gråzon är det alltid civila myndigheter som ansvarar för saker och ting. Men i ett längre perspektiv, om vi har en främmande makt till exempel som försöker påverka Sverige men det inte blir krig, så har rikspolischefen sagt att då måste vi fundera på om militära resurser kan användas för att hjälpa andra myndigheter i större utsträckning. Tack. Vi fick den skrivelsen för några veckor sedan. Vi kommer att titta på den med stort intresse. Tack. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Gustav Strömberg och Isak Berg gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga riktar sig till jämställdhetsministern. I början av januari i år krävde Säpo-chefen Claes Friberg att män som lever i ofrivilligt celibat, så kallade incels, bör uppmärksammas som potentiella säkerhetshot. Dessa incelmän förenas i ett hat mot kvinnor men även ett hat mot samhället i stort. Detta hat grundar sig i att männen upplever att de selekterats bort på den sexuella marknaden. Enligt många kan fenomenet kopplas till den demografiska förändringen som skett på utbildningsområdet, där skillnaden mellan andelen män och kvinnor som studerar vid universitet och högskola aldrig varit så stora som nu. Tjejer utbildar sig mer, vilket är en mycket positiv utveckling. Samtidigt halkar allt fler pojkar efter och kvalificerar sig inte för högre studier. För mannens del är resultatet av ett akademiskt gap mellan män och kvinnor inte bara ett mindre lönekuvert och svårighet på arbetsmarknaden, utan även en lägre efterfrågan på dejtingmarknaden.
Med detta sagt vill jag därför fråga jämställdhetsminister Åsa Lindhagen följande. Vad ämnar statsrådet och regeringen göra proaktivt för att motverka utvecklingen av arga misslyckade män? Tack så mycket, jämställdhetsminister Åsa Lindhagen. Varsågod. Tack, fru talman, och tack också till Gustav Strömberg för att du lyfter de här oerhört viktiga frågorna som i botten handlar om rent kvinnohat som finns också bland vissa män och som är ett hot också mot kvinnors säkerhet och trygghet i samhället. Jag tror att det handlar om många olika delar, men en del är att vi alla i det här samhället har ett ansvar att också stå upp mot hatet, markera vid fikabordet, när vi idrottar, i skolan, att vi accepterar inte kränkningar av något slag. Vi accepterar inte våld mot kvinnor eller vem du än är. Det är också så att det finns många olika viktiga frågor att jobba med för att se till att jämställdheten går framåt och för att förstås pojkar och flickor ska ha samma möjligheter i samhället. Och behöver både jobba våldsförebyggande men också det som Gustav Strömberg lyfter kring att se till att pojkar och flickor ska ha samma möjligheter i skolan. Och där ser vi också precis det som Strömberg lyfter, att det finns en hel del att göra för att förbättra också för pojkars möjligheter i skolan. Och det måste vi göra. Tack. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Isak Berg. Och då gör sig Kristin Karam redo. Fru talman. Vad ska regeringen göra för personer med en funktionsnedsättning får samma möjligheter att komma in på arbetsmarknaden likvärdig som en vanlig person? Jag och själv en aktaktig celebral Paris och jag undrar, vad vill ni göra? Tack! Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack, fru talman. Som ansvarig minister för arbetet mot diskriminering så har jag nu fått möjligheten och äran att besvara den här frågan istället för demokratiminister. Det var till demokratiminister. Om du verkligen, då byter vi men, i så fall. Men de får välja vem de vill som svarar. Vi gjorde upp om det, jag och demokratiministern. Vi tycker båda att den här frågan är oerhört viktig som lyfts. Så jag tror också att arbetsmarknadsministern har en helt central roll i detta. Och att se till att vi jobbar för att alla människor, alla ungdomar ska ha samma möjligheter att komma in på arbetsmarknaden. Där finns det ju... Vi kan konstatera att vi gör inte tillräckligt bra ifrån oss i samhället idag. Så är det. Vi behöver verkligen bli bättre på att ta tillvara på ungdomars kompetens. Alla ungdomars kompetens. Och en del i detta är också att vi behöver motverka diskriminering men också se till att ha konkreta åtgärder. Och en sak som jag behöver lyfta är att det just nu finns ett uppdrag till Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen att jobba också gentemot samordningsförbunden som finns runt om i landet med att se till att få fram fler insatser och göra ett bättre jobb för att ge alla ungdomar möjligheter på arbetsmarknaden. Här tror jag att vi har en replik. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, ja, så det ni säger är att oavsett vad jag har för funktionsvariation eller funktionshinder så kan jag vara säker på att jag får en rätt utbildning och rätt grund att komma in på arbetsmarknaden och ha ett likvärdigt arbete. Tack så mycket. Kultur och... Tack.
Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Ja, tack fru talman. Det säger att vi gör inte tillräckligt bra ifrån oss idag. Varenda ungdom i det här landet har rätt att kräva att få de möjligheter att få komma in på arbetsmarknaden, att vi tar tillvara på alla ungars kompetens. Vi gör inte det på ett tillräckligt bra sätt idag. Vi behöver göra mer för att alla människor i Sverige ska kunna ha möjlighet att bidra och bygga det här landet starkt. Så det jag säger är att vi kommer att ha ett fortsatt fokus på att ge och tillhandahålla bättre möjligheter också inte minst för unga att kunna få en möjlighet på arbetsmarknaden, men att vi har ett stort jobb framför oss att göra. Och jag vill avsluta med att säga ett stort tack till frågeställaren för att han lyfter en väldigt viktig och angelägen fråga. Stort tack. Tack så mycket, och jag förde bara mina anteckningar och där står det fel minister. Så det här var alltså jämställdhetsminister Åsa Lindhagen. Ber om ursäkt för det. Och nästa frågeställare är Kristin Karam och Nino Koedlice gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Intresset för kryptovalutor såsom bitcoin ökar både globalt och nationellt. Vi kan förvänta oss att kryptovalutor kommer att bli en allt större konkurrent till vanliga pengar framöver. Detta innebär att staten kan förväntas få in mycket mindre skattepengar om skattesystemet fortsätter vara uppbyggt så som den är idag. Därför är min fråga, hur förhåller sig regeringen till detta? Är det möjligt att bedriva ett högskattesamhälle i en tänkbar framtid? Tack. Tack så mycket. Och då svarar ministern för högre utbildning och forskning, Matilda Ernkrans. Varsågod. Tack fru talman och tack ledamoten för en viktig fråga. Det är naturligtvis inte minst för mig som är en del i en socialdemokratisk och miljöpartistisk regering som är i mitten på svensk politik tillsammans med Centerpartiet och Liberalerna, där vi har bestämt oss för att vi vill konkurrera med kunskap och kompetens och kunna bygga välfärd omkring detta, så är ju det oerhört viktigt att vi har en bra skattebas. Och utifrån det så är ju din fråga oerhört viktig. Det vi har sett till i regeringen är ju att vi att om man handlar med kryptovalutor, det bitcoin är den vanligaste, så måste man redovisa det i sin deklaration till Skatteverket. Och är det så att man har gjort en vinst, då får man betala skatt på den vinsten. Är det förlust så får man dra av för förlusten. Men det här är ju naturligtvis saker som man måste fortsätta att utveckla. Inte minst om det, när det är så att vi är ett välfärdsland och vill kunna fortsätta med att konkurrera med kunskap och kompetens. Och då måste man ha en stark välfärd och en bra skattebas i botten. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Nino Koedlice och Malou Goding gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Hur kommer en ökad EU-avgift påverka Sveriges statsbudget när vi har svårt att finansiera vård och skola? Tack så mycket. Och EU-minister Hans Dahlgren, varsågod. Tack fru talman och tack för frågan. Den är väldigt aktuell för att vi förhandlar just nu med de andra 26 EU-länderna om hur budgeten för EU ska se ut under de kommande 7 åren. Där finns ett förslag från kommissionen som handlar om att vi skulle få en ökad budget som också skulle betyda en ökad avgift. Från svensk sida tycker vi att det räcker bra med den 1%-mål som vi hade för budgeten under den nuvarande perioden. Och när nu Storbritannien tyvärr har lämnat EU så tycker vi att man ska rätta mun efter matsäcken och att vi ska ta 1% av de länder som är kvar. Det är inga små pengar det heller kan jag säga. Därför att om man 1% av unionens samlade bruttonationalinkomster under de här 7 åren motsvarar 100 miljarder euro. Så även med en bibehållen nivå på budgeten så klarar vi att göra nya moderna saker för klimatet och för säkerhet och för jobben i Europa. Tack fru talman. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Malou Goding och Fanny Eriksson gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Inrikesministern,
Hur anser ni att segregationen med betoning på boendesegregationen är kopplat till den ökade gängkriminaliteten vi ser idag? Tack så mycket. Inrikesminister Mikael Damberg, varsågod. Tack. Det finns en ganska tydlig koppling mellan den segregation som har bitit sig fast i Sverige. I de fattigaste bostadsområden runt om i Sverige så är otryggheten störst. Det är också kopplingen till de fattigaste bostadsområdena där vi har sett flest skjutningar och sprängningar i Sverige. Så att om man ska göra, som regeringen har bestämt sig för, pressa tillbaka gängvåldet, så är det viktigt att satsa på polisen, ge dem nya verktyg, kameror och allt det där jag talade om förut. Men det handlar också om att bekämpa segregationen i Sverige. Och då måste man bedriva det långsiktigt. Det kan inte bara vara projekt, för det har varit mycket projekt i de här områdena som inte har lett resultat. Därför måste man ha en långsiktig bostadspolitik, en långsiktig skolpolitik som bekämpar det här, men också att inte tro att det är små duttar som gör skillnad, utan att de stora systemen måste göra mer skillnad i de fattigaste bostadsområdena. Vi har tagit fram en långsiktig strategi. Vi har dessutom inrättat en ny myndighet som ska jobba med att minska segregationen i Sverige. Det här är ett långsiktigt arbete som vi är fast beslutna om att genomföra. Tack. Tack. Och nästa frågeställare är Fanny Eriksson, och Nathalie Haglund gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, i år är det 18 år sedan Fadime mördades av sin egen pappa. Hon mördades eftersom hon dragit skam över familjen genom att dess vägra bli bortgift och för att hon hade en svensk pojkvän. Min fråga till Åsa Lindhagen är: vilka åtgärder från samhällets sida tror du kan vara mest effektiva i kampen mot hedersrelaterat våld och förtryck? Tack så mycket. Jämställdhetsminister Åsa Lindhagen, varsågod. Tack så mycket, Fanny Eriksson, för att du lyfter ett av våra viktigaste trygghetsfrågor, frihetsfrågor, barnrättsfrågor, som handlar om att alla människor i det här landet ska ha rätten att bestämma över sina egna liv. Vi behöver jobba med flera olika delar för att bekämpa hedersvåldet. Vi behöver dels bli bättre på det förebyggande arbetet. Hur bekämpar vi själva roten till problemet, hedersnormerna? Hur kommer vi åt kultur som finns kring familjer ska besluta över hur deras barn ska leva sina liv. Där behöver vi lära oss mer om hur vi gör detta och verkligen komma åt mer också roten till problemet. Sen behöver vi också jobba med akut skydd och stöd till de som befinner sig i en situation där man utsätts för hedersvåld. Där det också finns risk till exempel för att man förs utomlands och gifts bort mot sin egen vilja, eller till och med faktiskt berövas livet för att man själv vill bestämma hur man ska leva. Och då måste vi också se till att det akuta skyddet hela tiden förbättras. Där har vi tagit steg framåt, men vi behöver fortsätta flytta fram positionerna. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Nathalie Haglund, och Vilma Tollerup gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Amanda Lind, detta är ett citat som tillskrivs dig. Unga är en av de grupperna som riskerar att hamna i demokratiskt utanförskap. Det finns undersökningar som visar att upp mot en femtedel av befolkningen uppger att de saknar nödvändiga resurser för att vara aktiva medborgare. Det är vanligare i socioekonomiska svaga grupper, men som också kan hänga samman med funktionsvariation, språkkunskaper eller vilken typ av bostadsområde man bor i. Vad ska ni göra för att se till att detta inte fortsätter vara ett problem i framtiden? Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack, fru talman, och tack Nathalie för en väldigt viktig fråga. Det är precis som jag sa i mitt anförande att det här är en av de stora utmaningarna jag ser för vår demokrati. Det finns många som känner att man glatt och ledigt kastar sig in i demokratiska samtal, går och röstar. Men vi vet också tyvärr att det är en stor grupp som inte gör det. Och då måste vi jobba både när det kommer till de allmänna valen, att vi jobbar med skolval till exempel, bra information och diskussion i klassrummen. Att man tänker lite nytt kanske också för hur man möter människor med olika bakgrund och inspirerar till delaktighet i demokratin helt enkelt. Så det är ett spår. Men sen är det ju viktigt, demokratin är ju mycket mer än att bara rösta en gång vart fjärde år. Och då behöver vi fortsätta jobba och ta fram verktyg för att stimulera till deltagande i det demokratiska samtalet. Det behöver inte vara i politiska partier, det kan vara i folkrörelser och olika sakfrågor också. Men att man, och att vi som politiker också ser att vi visar att vi lyssnar på ungdomar oavsett bakgrund och var du kommer ifrån. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Vilma Tollerup, och Lova Svan gör sig beredd. Varsågod. Hur höjer man?
Nej, vad coolt. Tack, fru talman. Den 24 april 2019 ställde sig regeringen bakom försvarsberedningens kostnadskalkyl att de ska öka försvarets budget med från 54 miljarder kronor till en budget på 84 miljarder kronor 2025. Med motiveringen av att Sverige ska förbereda sig för en eventuell kris. Vår fråga till er är hur ni förhåller er till den drastiska ökningen av försvarets budget. I sommaren skedde över 50 olika bränder i hela Sverige, vilket visade att Sveriges kommuner inte är redo för naturkatastrofer. Även ekonomer som Andreas Palmer konstaterat att Sveriges krisberedskap hos olika samhällsinstitutioner är stagnerande. Och i dagsläget är inte Sverige redo för en finansiell kris, lika lite som vi är redo för olika naturkatastrofer. Med alla korten på bordet, är det 30 miljarder kronor realistiska att lägga på Sveriges försvar? Tack så mycket. Tack så mycket. Och då var inrikesminister Mikael Damberg där och ska svara. Varsågod. Tack fru talman. Tack också för en intressant fråga. Vi lever i ett helt nytt säkerhetspolitiskt läge. Ryssland har gått in och annekterat mark till vårt Europa, brutit med de regler som har gällt egentligen sedan andra världskriget. Så vi lever i en farligare säkerhetspolitisk situation än tidigare. Och därför har riksdagens partier här inne bestämt att vi måste rusta upp försvaret som rustades ner i ett läge där det var ganska lugnt i vår omvärld. Men det är inte bara det militära försvaret som behöver utvecklas. Det är också hela det civila försvaret, för en del av totalförsvaret. Och det är jag ansvarig för. Och där har vi till exempel ökat vår beredskap för att hantera stora civila katastrofer. Vi hade ju skogsbränderna här för någon sommar sedan som visade att det kunde brinna väldigt mycket i Sverige också. Där har vi nu ökat vår kapacitet att till exempel helikoptrar. Till i sommaren sker en upphandling om vi också ska ha små skopande plan för att kunna släcka de här skogsbränderna. Och vi måste göra det på flera olika samhällssektorer. Titta på hur stärker vi också den civila beredskapen. Men det kommer inte att gå att stärka totalförsvaret utan att också stärka det militära försvaret som partierna är överens om. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Lova Svan och Hedda Olsson gör sig beredd. Varsågod. Fru talman. Min fråga till EU-minister Hans Dahlgren angår EUs flyktingpolitik. Efter flyktingvågen 2015 förhandlade EUs medlemsländer om en ny flyktingpolitik men lyckades inte. Min fråga är hur läget ser ut idag, om man kommit närmare en lösning och hur ministern själv ser på möjligheterna för att komma fram till en gemensam flyktingpolitik för EUs bästa. Tack så mycket. EU-minister Hans Dahlgren, varsågod. Tack fru talman och tack Lova Svan för frågan. Det är riktigt att det initiativ som togs 2015, då vi också hade en mycket svår situation med ett stort antal asylsökande som kom från andra delar av världen till Europa, att de förhandlingarna har inte lett till något resultat. Vi har nu en ny kommission på plats som leds av Ursula von der Leyen och vi har en ny kommissionär som är ansvarig för migrationsfrågorna i vår egen Ylva Johansson. De kommer tillsammans att arbeta fram ett nytt förslag till en pakt som det kallas för migrationsfrågorna och som kommer att läggas fram under de närmaste veckorna eller de närmaste månaderna. Jag inser att det här är en mycket besvärlig fråga. För vi har länder tyvärr i vår union som inte har förstått att det här är en fråga som kräver ett gemensamt ansvarstagande. Det kan inte vara så att det bara är ett eller ett par länder som Sverige och Tyskland som tar det stora ansvaret för att ta emot asylsökande. Utan detta måste andra länder göra mera. Och det är det jag hoppas blir resultatet. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Hedda Olsson och Henrik Ahl gör sig beredd. Tack fru talman. Hur skulle information spridas om det blev krig och media ansågs vara opålitligt eller slogs ut? Tack så mycket. Inrikesminister Mikael Damberg, varsågod. Tack fru talman. Det är ju fortfarande så att de myndigheter som är ansvariga för information i fredstid är också ansvariga för information i krigstid. Men det kan ju bli mycket svårare. Så den första rekommendationen är man intresserad av att veta vad som händer om det blir en väldigt allvarlig katastrof, då lyssnar man på P4.
Därför ska ni ha en radio hemma. Ni ska ha batterier extra eller en vevradio så ni kan ta del av säker information som kommer via radion. Men det finns också svårigheter i nya tiden. Hur gör vi om länder håller på med desinformation? För vi ser ju att det är mycket sånt förekommer idag. Så regeringen har tillsatt en utredning för att inrätta en ny myndighet för psykologiskt försvar som ska titta på hur ska information kunna garanteras att den är säker och korrekt men också i krigstid ha en starkare beredskap att kunna förmedla information till befolkningen. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Henrik Ahl och Frideborg Hjort gör sig beredd. Tack för talman. Jag undrar helt enkelt hur regeringen ser på den ojämna könsfördelningen i behörighet till gymnasieutbildningar där en större andel flickor blir behöriga. Och vad gör regeringen för att öka jämställdheten inom området? Tack så mycket. Jämställdhetsminister Åsa Lindhagen, varsågod. Tack fru talman. Det här är ju en väldigt viktig jämställdhetsfråga som Henrik Ahl lyfter och inte minst en fråga också för utbildningsministern att jobba med. Och det är ju så att när det gäller jämställdhetsfrågorna så går de in i hela regeringens arbete och är också väldigt prioriterade av hela regeringen. Jag tänker att en väldigt viktig del i det här är ju också att vi, alltså det finns många olika delar för att jobba med, men en del är ju också att vi vet att det kan ibland finnas en antipluggkultur, till exempel bland pojkar i större utsträckning än flickor. Det kan vara en viktig del som man kan behöva jobba med i skolan, men också förstås att göra en analys av vad beror det på att pojkar inte kommer framåt i samma utsträckning. Det beror ju förstås inte på att pojkar har sämre möjligheter att lära sig, utan då är det någonting som vi behöver göra för att förbättra i skolan för att se till att alla barn, oavsett vem man är, ska ha samma möjligheter att kunna ta sig fram och förstås få behörighet till gymnasiet som är helt avgörande för att sen ta sig ut på arbetsmarknaden. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Frideborg Hjort. Och Mona Siala gör sig beredd. Ni får ursäkta min röst, men fru talman, ledamöter av ungdomsriksdagen och andra åhörare. Min fråga riktar sig till demokratiminister Amanda Lind och är angående blankröster. Hur ska blankröster motverkas samt hur ska vi få människor som inte röstat att rösta? Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack fru talman och tack för en viktig fråga. Ja, blankröster finns ju som en möjlighet idag. Men det är klart, ska man använda sin röst och göra den hörd och faktiskt använda den för att påverka majoritetsförhållandena oavsett om det är i Sveriges riksdag eller i kommuner eller regioner, då är det såklart positivt om man känner att man kan välja ett alternativ som man röstar för. Precis som jag varit inne på tidigare så tror jag att det är väldigt viktigt när det handlar om demokratistärkande insatser att vi uppmanar till delaktighet i det demokratiska samtalet mellan valen, att vi motverkar hot och hat, vilket jag tror skrämmer många idag att valen vet att det gör det, att det hämmar många i att vara ute i debatten. Det är att jobba i skolor, men också inte bara mot unga, utan det handlar om att alla ska känna att man är en del av vårt samhälle och att ens röst har betydelse, att ens åsikt har betydelse. Så att brett demokratistärkande för personer i alla åldrar. Och så hoppas jag att man väljer att lägga sin röst aktivt på ett parti i kommande val. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Mona Siala och Tora Nåvall gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Min fråga är, vad gör ni i ert arbete för att minska de sociala och ekonomiska klyftorna i Sverige kopplat till förorterna? Tack så mycket. Och här är minister för högre utbildning och forskning Matilda Ernkrans, tror jag. Så är det. Varsågod. Tack så mycket fru talman och tack ledamoten för frågan. En oerhört viktig del i regeringsarbete för att minska ojämlikheten och se till att människor faktiskt kan klara utbildningen och få ett jobb handlar ju om att se till att vi använder våra gemensamma resurser klokt, att vi bygger en mer likvärdig skola
Och här har regeringen nu satsat, vi satsade 35 miljarder under förra mandatperioden på en stärkt välfärd, både när det gäller sjukvård och skola. Och vi fortsätter under den här mandatperioden att bygga upp den generella välfärden, framförallt till skolan och sjukvården, med ytterligare 20 miljarder. Det här är sådana delar som är viktiga, inte bara när det gäller att minska ojämlikheten i våra förorter, utan där handlar ju också, vi hade tidigare en frågeställare som hade frågor om hur vi ser till att vi får både tjejer och killar ifrån landsbygden att ta sig vidare till högre studier. Tack. Det är samma insatser som vi behöver göra också här. Tack. Tack så mycket. Tack. Och nästa frågeställare är... Nej, replik. Ja, och varsågod, titta. Så roligt. Ja. Jag undrar då varför vi inte har sett en förbättring det här senaste året. Ministern, varsågod. Tack, fru talman. Det vi har sett förbättringar i är att vi faktiskt glädjande nog i det som kallas PISA-resultaten, där man tittar på hur väl unga människor klarar kunskapsresultaten i skolan. Det har vi faktiskt sett en förbättring på, både den senaste mätningen och den som var dessförinnan. Det tar regeringen som intäkt för att vi är på rätt väg, men vi är verkligen inte framme än. Det är därför det är så viktigt att vi fortsätter att gemensamt se till så att vi jobbar med en mer likvärdig skola och se till att lärarna får vara lärare och att det finns stödresurser omkring tack. Eleverna i form av tack. Lärarassistenter för att ta tack. Sig an tack, jobbet. Tack så mycket. Tack. Ja, ibland blir det brinnande frågor. Nästa frågeställare är Tora Nåvall. Och Hedda Ideström gör sig beredd. Varsågod. Fru talman och Hans Dahlgren. Hur tror ni att Brexit kommer att påverka Sverige? Tack så mycket. EU-minister Hans Dahlgren, varsågod. Tack fru talman och tack Tora Nåvall för frågan. Brexit har redan påverkat Sverige. Vi har just för bara några dagar sedan förlorat en nära vän i den europeiska unionen. Sedan den 1 februari är Storbritannien inte längre medlem. Nu just under det här året så gör det inte så stor skillnad, för det kommer att vara samma regelverk som gäller för britterna när det är i sina kontakter här med oss i EU. Men nu ska vi förhandla under det här året och det blir en svår och betydelsefull förhandling där det gäller för oss 27 som är kvar i unionen att få till stånd en väldigt bra fungerande framtida relation till Storbritannien. Och det handlar om saker som ett frihandelsavtal som ska gälla både varor och tjänster. Det handlar om vilka ska få fiska i de brittiska vattnen. Det handlar om hur vi ska ha det med inre säkerhet och yttre säkerhet, hur allt det här ska styras. Och så vidare. Så det finns mycket vi behöver göra. Jag tycker att det är sorgligt att de har lämnat. Men det är ett demokratiskt beslut som är fattat av Storbritannien och det är första gången det sker. Så att, ja, vi får se hur det går. Men jag är lite ledsen, det är jag. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Hedda Ideström och Danna Katja Turian gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Min fråga riktar sig till inrikesminister Mikael Damberg. Sverige har under den senaste tiden fått allt större samhällsklyftor som ofta beskylls på segregationen. Detta syns ut i våra förorter i form av den senaste tidens skjutningar samt gängkriminalitet och arbetslöshet. Hur har ni i regeringen konkret tänkt att hjälpa och utveckla Sveriges förorter? Tack så mycket. Inrikesminister Mikael Damberg, varsågod. Tack fru talman, tack Hedda Ideström för en väldigt viktig fråga. Jag tror att det är en av de viktigaste frågorna i Sverige just nu. Inte bara att Sverige ska utvecklas utan att vi ska skapa mer jämlikhet i Sverige. Och då är det faktiskt så att de fattigaste bostadsområden behöver större investeringar. Större investerar i bra lärare så att de skolorna som ligger i de här områdena får mer resurser. Nu gör vi en stor jämlikhetssatsning på skolan, tror jag på 5-6 miljarder kronor. Jag kan inte exakt siffran. Men det är enormt mycket pengar för att öka jämlikheten i skolsystemet. Vi har gjort stora satsningar för att få ner ungdomsarbetslösheten. Och faktum är att förra mandatperioden, om man tittar på den, så halverades i stort sett ungdomsarbetslösheten också i många av de här fattigaste bostadsområdena. Nu gör polisen stora insatser i de här segregerade bostadsområdena. Så det är mindre stök, mindre bilbränder i de här områdena. Nu gäller det att resten av samhället flyttar in. För det får inte vara så att det bor några andra där. Människor som bor i de här fattigaste bostadsområdena har rätt till lika bra skola, lika rätt till arbete och lika rätt till bostad som alla andra. Och det är det som driver oss i mer jämlikhetspolitik i Sverige. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Diana Katchaturian och Annie Oskarsson gör sig beredd. Varsågod.
Fru talman, i snitt dödas det en kvinna per månad av en partner eller före detta partner. Hur tänker jämställdhetsministern och regeringen arbeta för att minska våld i nära relationer? Tack. Tack så mycket. Jämställdhetsminister Åsa Lindhagen, varsågod. Tack så mycket för en väldigt viktig fråga. Återigen, våldet mot kvinnor är en av våra viktigaste trygghetsfrågor och frihetsfrågor som vi har, och det måste bekämpas. Målet är att våldet ska bort ur samhället. Om vi ska utrota våldet måste vi gå på roten till problemet. Då är det inte minst destruktiva maskulinitetsnormer vi behöver jobba med. För vi vet att det finns en koppling mellan våldet och destruktiva mansnormer. Om man instämmer i stereotypa föreställningar om hur män och kvinnor ska vara, så finns det en ökad risk att man också utövar våld. Så vi behöver prata om hur vi beter oss mot varandra, om relationer, om respekt. Vi behöver prata om samtyckeslagstiftningen som vi har numera i Sverige, som handlar om att man inte har sagt ja. Då är det ett nej. Vi behöver prata om människors rätt att själva bestämma över sina kroppar, och det behöver vi jobba med tidigt, men också mot vuxna i samhället som inte som utövar det här våldet runt om i hela samhället. Vi måste gå på de här normerna. Sen har vi väldigt många andra saker vi behöver göra också, men det är en av de viktigaste delarna. Tack. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Annie Oskarsson, och Haidar Al-Amirtah gör sig beredd. Fru talman, att vara politiskt aktiv och göra politisk karriär samtidigt som man ska studera och göra vanlig karriär kan vara svårt att få ihop för många. Har regeringen några idéer kring hur detta skulle kunna underlättas? Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack, fru talman. Ja, men först och främst, vi har ett system idag för det politiska systemet som handlar om att vi har partier som man ska engagera sig i. Så att mycket av din fråga ska ju riktas till de partier som vi och alla andra partier som finns i riksdagen och kommuner runt om i landet. Hur gör vi det enkelt för alla att engagera sig? Det är ganska få förunnat att vara heltidspolitiker. De allra flesta förtroendevalda runt om i landet jobbar med politik på sin fritid, läser handlingar på kvällen, man pluggar och jobbar om dagen. Och då bör man fundera på hur man kan göra det här lättare. Jag tror att det handlar om att ha en inkluderande kultur i sin lokalavdelning. Det kan handla om att fundera på när förlägger man möten för att möjliggöra för många att vara med. Och också visa att det ska vara möjligt. Förebildskap är också viktigt. Att man kan vara såväl ung som gammal, småbarnsförälder eller utan barn. Alla har möjlighet att ta plats i vår demokrati. Men det är en fråga som är viktigt att partierna jobbar med, och som jag också pratar med partiföreträdare om ni har möjlighet. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Haidar Al-Amirtah, och Alice Eriksson gör sig beredd. Tack fru talman. Min fråga är till minister för högre utbildning och forskning, Matilda Ernkrans. Var tionde patient får vänta närmare 7 timmar eller mer på hjälp när det kommer till akuten. De ska inte behöva vänta så länge. Hur kommer det sig att regeringen inte prioriterar sjukvården idag? Tack så mycket. Minister för högre utbildning och forskning, Matilda Ernkrans. Fru talman, och tack ledamoten för frågan. Jag skulle vilja säga och hävda att den här regeringen och samarbetet som idag finns i mitten på svensk politik, vi prioriterar sjukvården. En del i det är att vi valde redan under förra mandatperioden att lägga ytterligare 35 miljarder till den generella välfärden. Det är ju framförallt till sjukvården och till skolan. Vi bröt därmed en tradition som var under de tidigare 8 åren, där man hellre la pengarna på att sänka skatterna än att förstärka välfärden. En sån där 140 miljarder försvann då. Vi vände den trenden, fyllde på med 35 miljarder, och vi har också åtagit oss att fylla på med ytterligare 20 miljarder. Det här kommer inte lösa alla utmaningar och bekymmer, men jag vill verkligen försäkra ledamoten om att vi tycker att man ska få vård efter behov, inte efter plånbokens storlek. Det är någonting som vi slåss för varje dag i den här regeringen. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Alice Eriksson, och Tindra Norén gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga riktar sig till EU-ministern och lyder:
hur ser framtiden ut för EU? Mer specifikt, hur påverkar Storbritanniens utträde EUs framtid när det kommer till unionens inre politik samt Europas inflytande och maktposition globalt? Tack så mycket. EU-minister Hans Dahlgren, varsågod. Tack fru talman. Tack Alice Eriksson för en viktig fråga. När det gäller unionens inre politik har vi vetat om ett tag att britterna ska lämna, även om det tagit lite längre tid än vi hade trott från början. Vi har under den här tiden kunnat utarbeta en ganska bra program för EUs framtid. Vi kallar det för en strategisk dagordning, och den antogs av Stefan Löfven och de övriga stats- och regeringscheferna under förra året vid ett möte på Europeiska rådet. Och det är några viktiga prioriteringar där. Det handlar om säkerhet för invånarna här. Det handlar om jobben. Det handlar inte minst om klimatet. EU måste fortsätta gå i ledningen för det internationella klimatarbetet för att få stopp på de klimatförändringar och den klimatkris som håller på att sätta stopp för den här planetens överlevnadsmöjligheter överhuvudtaget. När det gäller vår yttre säkerhet så är vi inte riktigt där vi borde vara. Jag menar att den europeiska unionen med den styrka vi har ekonomiskt och hur många vi är, vi borde kunna göra mer avtryck i världspolitiken. Där har vi en läxa att göra. Vi har mer att lära oss. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Tindra Norén och Elin Vandahl gör sig beredd. Fru talman, jag har en fråga till inrikesminister Mikael Damberg. Hur motiverar man ungdomar att söka sig till svenska försvaret? Tack så mycket. Inrikesminister Mikael Damberg, varsågod. Tack för talman. Jag kanske skulle säga att jag vill hellre att man söker till polisen där, eftersom vi ska växa polisen så mycket. Nej, jag skojar. Nej, men det är både polisen och försvaret växer ju väldigt kraftfullt de närmsta åren och just nu. Så det kommer behöva tusentals fler värnpliktiga. Det kommer behövas många fler officerare som nu går i pension och behöver fyllas på med nytt folk när vi gör stora satsningar på försvaret. Så när jag lyssnar på både försvarsministern men också överbefälhavaren så är de väldigt tydliga med att de måste vara utåtriktade i rekryteringskampanjer på skolor och så, men de kommer nog aldrig lyckas om de inte lyckas vända bilden av det militära försvaret så att också tjejer vill bli värnpliktiga, att också tjejer vill bli aktiva i det svenska försvaret, för annars blir det för få. Och det är samma utmaning lite grann som polisen står inför nu när man ska växa med polisanställda, att det faktiskt bara växer också med tjejer som vill bli poliser, men också poliser som har en annan bakgrund än en pur svensk bakgrund. Jag tror det är jätteviktigt för både försvaret och polisen att man växer och speglar samhället. Tack så mycket. Här vill vi ha en replik, förstår jag. Varsågod. Fru talman, finns det en möjlighet att göra militärtjänstgöringen så attraktiv att den inte behöver vara obligatorisk? Tack så mycket. Mikael Damberg, inrikesminister, varsågod. Vi har ju faktiskt återinfört den obligatoriska värnplikten och den avskaffades med bara några få rösters marginal i den här Sveriges svenska riksdagen, och det där var inte ett klokt beslut tror vi, och nu har många partier ändrat sig, så vi är för en obligatorisk värnplikt, men det är fortfarande så att det är de mest motiverade som ofta gör värnplikten, för det är de man vill ha i försvaret. Men det viktigaste tror jag är att man ser att man lär sig någonting av att göra lumpen och värnplikten, och att det kan vara en erfarenhet för livet, och att fler tjejer och killar ska se den stora möjligheten. Och jag träffar många arbetsgivare som verkligen värderar de som har gjort lumpen. Så jag tror att det är ett smart val att göra. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Elin Vandahl och Josefin Närholm gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, segregation leder bland annat till gängkriminalitet. Hur anser ministern att ungdomar av annan etnisk härkomst än svensk ska integreras med etniskt svenska barn vars föräldrar har möjlighet att förflytta barnen från att socialiseras med invandrarbarn genom att exempelvis byta skola? Är lösningen att kvotera barn och ungdomar av invandrarbakgrund ut, eller handlar det om ett egenansvar? Tack. Tack så mycket. Och vem? Jämställdhetsminister Åsa Lindhagen, varsågod.
Men tack för en oerhört viktig fråga som handlar inte minst om att alla barn ska ha goda möjligheter i samhället och ta sig fram. Och där ser vi att vi har stora utmaningar i samhället med segregation idag. Det som också inrikesministern var inne på tidigare kring att vi behöver ha långsiktighet i det här arbetet. Vi har en långsiktig strategi från regeringens sida för att minska och motverka segregation. Där är 5 områden. Ett av de områdena är skolan. Det är otroligt viktigt att vi ser till att alla skolor är bra skolor. Att vi ser till att oavsett var man bor så ska man få rätt möjligheter att kunna ta sig fram. Det spelar ingen roll vem du är, vilka föräldrar du har. Du ska ha rätt till en bra skola. Och det är också det absolut viktigaste vi kan göra för barn i Sverige. Också särskilt för barn som på olika sätt lever i utsatthet. Då är det att de får de möjligheter de behöver i skolan. Tack. Tack så mycket. Och replik, varsågod, Josefin Närholm. Tack. Fru talman. Vad anser ministern är den kortsiktiga lösningen då? Tack. Tack så mycket. Och där blev det fel namn igen. Jag lyckades vända blad. Nu ger jag ordet till jämställdhetsministern. Varsågod. Tack så mycket. Alltså det viktiga är ju inte minst de satsningar som vi gör på skolan nu också som har beskrivits tidigare. Att vi skjuter till resurser, att vi behöver ha ett tydligt jämlikhetsfokus i skolan. Och där har vi ett jobb att göra idag. Det tror jag det är resursfrågan är en viktig del. Att vi anställer lärarassistenter till exempel för att underlätta för lärarna att göra sitt jobb. På olika sätt stärker skolan. Och där är en väldigt, väldigt viktigt perspektiv att faktiskt ha det kortsiktigt också. Därför att barn och ungas uppväxt, den går inte i repris. Den är här och nu. Så tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Josefin Närholm. Varsågod. Och då gör John Fridolin sig beredd. Fru talman, representanter av regeringen och ungdomens riksdag. Vi är just nu uppe i vad många kallar den teknologiska revolutionen. De senaste 10 åren har det skett stora förändringar i samhället då vi har fått nya aktörer såsom sociala medier som påverkar vår vardag. Dessa sociala medier påverkas av utländska och utomstående aktörer. Men när 83% av svenskarna använder sociala medier dagligen så ser jag att detta är en stor fråga för oss i Sverige att besvara. Därför min fråga till Amanda Lind. Vad finns det för fördelar och risker med sociala medier i vår demokrati? Tack så mycket, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Tack fru talman och tack Josefin Närholm för en angelägen fråga. Jag skulle vilja säga att det är klart att i digitaliseringens tidevarv som vi befinner oss i med den här extremt snabba förändringen som vi har sett under de här 10 åren så har det medfört både möjligheter och utmaningar. Möjligheten är ju att det finns stora möjligheter för dig att göra din röst hörd. Många olika plattformar. Stora möjligheter att ta del av nyheter, sätta dig in i samhällsfrågor, debattera. Trösklarna blir lägre för politiskt engagemang, tror jag, för många. Men såklart också utmaningar, inte minst som jag var inne på tidigare, hot och hat som riskerar att spridas mycket enklare när man döljer sig bakom en anonymitet, fake news till exempel. Från regeringens sida så tar vi det här på allvar. Vi har satsat på bland annat att utveckla och stärka media- och informationskunnigheten. Det är väldigt viktigt att man ska själv kunna ha redskap och sålla och värdera det man läser på sociala medier. Och där kanske den yngre generationen är mer van än den äldre, så det är viktigt med breda åtgärder. Men jag tror det är viktigt att vi också ser möjligheterna med det digitaliseringen har medfört för vårt samhälle. Tack så mycket. Tack. Och nästa frågeställare är John Fridolin. Och som sista talare så gör sig Sara Andersson beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Människor har alltid sett på pengar som något med värde i. Skillnaden i värde på pengar mellan länder, samhällen, sätter en stämpel på landets värde och dess invånare. Handel mellan andra länder kan både vara dyrare eller billigare, beroende på dess valutas värde jämfört med den svenska kronan. Så min fråga är, vad är faktorerna, bakgrunden till att den svenska kronan är så lågt värderad idag? Tack så mycket. Och det är minister för högre utbildning och forskning, Matilda Ernkrans, som svarar. Varsågod. Tack fru talman och tack John Fridolin för en klok fråga som är väl värd att debattera, diskutera och fundera omkring. Men som statsråd i Sveriges regering så har jag att respektera att vi har en oberoende riksbank i Sverige.
Och vi är väldigt måna om det här oberoendet. Och därför är det inte helt lämpligt att jag som statsråd för regeringen ger det svaret eller går i den här diskussionen med ledamoten. Men däremot så kan man ju säga att det är klart att alltså den oberoende Riksbanken har också tjänat Sverige väl. Men det är klart att för oss som är ett litet exportberoende land så är det liksom osäkerheter i omvärlden är ju sånt som också påverkar vår valuta. Det kan vi ju ändå konstatera. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Och sista frågeställare är alltså Sara Andersson. Varsågod. Tack, fru talman. Att bli medlem i Europeiska unionen är en lång process med flera krav som måste uppfyllas, bland annat Köpenhamnskriterierna. Min fråga riktar sig till EU-minister Hans Dahlgren. Hur arbetar EU för att se till att alla medlemsländer följer EUs regelverk? Tack. Tack så mycket. Och då var det EU-minister Hans Dahlgren. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Sara Andersson, för en mycket aktuell fråga igen. Därför att det här är något som verkligen står på dagordningen för Europeiska unionen. Vi har en situation i våra 27 medlemsstater där det finns krafter som faktiskt inte ställer upp på de här grundläggande värderingarna som är så pass betydelsefulla för hela vårt arbete. Alltså demokrati och frihet och rättvisa och jämlikhet och respekt för oberoende domstolar, mänskliga rättigheter. Så vi har några olika instrument. Vi har faktiskt mot två länder, Polen och Ungern, pågående processer där man frågar ut och har möjlighet att fatta beslut, om det blir enhällighet kring det, att ta ifrån dem deras rösträtt till och med. Nu kommer det nog inte att hända eftersom det är några av de här som håller varandra bakom ryggen. Men det finns andra processer, och det finns ett förslag just nu när vi håller på att diskutera EUs budget som handlar om att de länder som inte ställer upp på EUs grundläggande värderingar när det gäller rättsstatens oberoende, de ska heller inte få lika mycket pengar från EUs kassa. Och det tycker jag är ett väldigt bra förslag. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då har vi hunnit med 27 frågor och 27 svar. Och jag vill tacka ministrar och deltagande elevrepresentanter för att ha deltagit i den här frågestunden. Och nu gör vi ett snabbt byte med inte med någon aktionering, utan jag reser mig bara. Tack.